patetisk. Maple Leafs hade en 5-4 ledning och de blåste den. Och de förlorade med 6-5 på övertid till de inte så bra Columbus Blue Jackets. Pinsam. Första perioden, Leafs gör mål först. Mitch Marner gör mål. 1-0. Sen gör Cole Sillinger Columbus Blue Jackets mål. Det är 1-1. Sen Austin Matthews gör det sitt 29:e mål. 2-1 Toronto efter 1. Andra perioden. Nick Robertson gör mål. Och det är 3-1 Toronto. Sen Brandon Gauntz skjuter pucken. Den går högt men studsar av Elias Samsonov rygg och in. Det är olyckligt. Om du vill skylla på Sammy där, fortsätt. Jag kommer inte. Hur som helst. 4-2 Leafs. Och sen gör Nylander mål. 4-2 Leafs. Sen finns en avböjning från Voronkov som går av Sammys handske. Vilket gör 4-3 för Toronto. Och så gör Ken Johnson mål och det är här jag blir här. Pucken ligger i Toronto-området. Det finns 2 livsspelare. Emil Bennström i Columbus får pucken och passar till Ken Johnson som är helt ensam framför nätet. Och var i hela friden är Kalle Järnkrok. Det är som han gick vilse i rymden och visste inte vad han gjorde. Och nu står det 4-4. Sen gör John Tavares mål med 55 sekunder kvar av den andra. 5-4 Leafs efter 2. Nu låt oss komma till femte målet i matchen för Jackets. Detta mål upprörde mig också. Adam Fantilli går in i livszonen. Han skjuter pucken. Var är Elias Samsonov? Långt ut ur sitt nät. Han är långt utanför sitt nät. Varför? Och nu är det 5-5. Vi går på övertid. Och Alfred är med Columbus. Matchens vinnande mål äcklar mig verkligen. Justin Danforth skickar pucken till Johnny Gaudreau. Gaudreau, han lämnas helt ensam framför nätet. Vad gör ni killar? Du försvarar din motståndare. Låt honom inte göra mål på det så. Johnny Gaudreau begräver den förbi Samsonov och Columbus vinner med 6-5 på övertid. Pinsam. Återigen slösar Maple Leafs bort 2 poäng mot Columbus Blue Jackets. Ett lag som inte är bra. Kredit till Columbus, men de är inte bra. Det borde aldrig ha hänt igår och det borde aldrig hända igen.
Ilja Samsonov har blivit osynlig. Han spelar inte bra. Jag har inte varit nöjd med hur han har spelat. 6 mål tillåtna på de 21 skott och en räddningsprocent på 7-14. Han spelar ganska dåligt just nu. Jag tycker att Leafs borde byta honom. Jag tycker att Leafs borde byta mot en målvakt som kan stoppa en puck. För just nu kan Ilja Samsonov inte stoppa en puck för att rädda hans liv. Han behöver få tillbaka sitt självförtroende. Vare sig genom en handel eller till och med om du skickar ner honom till de minderåriga. Han behöver en ny start. En ny start. För det ser inte bra ut för Sami. Kommer de att byta Sami idag? Jag vet inte. Jag är inte general manager. Jag jobbar inte för Leafs. Fast det vore kul. Kommer inte ljuga. Men vi får se vad som händer. Leafs har ännu en match ikväll mot Carolina Hurricanes klockan 19 i Toronto på Hockey Night i Kanada. Så förhoppningsvis kommer de hem arga och slår Hurricanes till marken. Men vi får se vad som händer. Jag behövde få min ilska. Jag är mycket bättre nu. Och om ni gillade min rant, vänligen kommentera ner den. Jag kommer att göra fler av dem på den här kanalen när det behövs. Så håll utkik. Också shoutout till min moster Grace och min vän från högskolan Lexi Marchetti för att de prenumererar på min kanal. Det tar oss till 42. Så vi behöver 958 till för att komma till 1000. Så killar, tryck på prenumerera-knappen så att ni inte missar några rants, spelrecensioner och förhandsvisningar. Jag har fler World Juniors Friends-tittar och recensioner på gång. Så aktivera dessa aviseringar. Dela också den här videon med dina vänner och familj. Och ja, jag behövde det här rant. Jag hoppas att ni gillade det. Och jag kommer att prata med dig igen. Oavsett om de är det en handel av Samsonov eller vad som helst. Jag ska prata med er om det. Tills dess, go Leafs go och Snowy strong!